32 lösa kombinationerna utan räknare, så har vi a där. 2x upphöjt till 3 är lika med 16. Så har vi dividerat med 2, dividerat med 2. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 8. Ser ni 8 är samma sak som 2 gånger 2 gånger 2. Så har vi 8, nej förlåt. 2 upphöjt till 3. Så om vi har nu x upphöjt till 3 är lika med 2 upphöjt till 3. Tar vi tredje roten ur av båda. Tredje roten ur. Så de tar varandra. Så har vi x är lika med 2. Det går bra också att göra så här. X upphöjt till 3 är lika med 2 upphöjt till 3. Upphöjt b, båda led med en tredjedel. En tredjedel. Så att den här blir 1, den här blir 1, så har vi x är lika med 2. Vi tittar på b. Har vi x upphöjt till 3, dividerat med 2, dividerat med 5 är lika med 18,5. Så drar vi båda led med 5. Så har vi x upphöjt till 3, dividerat med 2 är lika med 13,5. Sen vi multiplicerar båda led med 2. Så får vi x upphöjt till 3 är lika med 27. Antingen 27 kan vi skriva som 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3. Hur vet jag det? Ja, om ni kanske kommer ihåg faktorisering. 27 är 9 gånger 3. Då har vi också 3 multiplicerat med 3. Så den här primfaktor är 3 upphöjt till 3. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 3 upphöjt till 3. Och då har vi tredje roten ur av båda. Den här blir 1, så har vi x vara kvar. Den här blir 1 också, då har vi 3 kvar. Eller ni kan göra på det här sättet. Och x upphöjt till 3 är lika med 3 upphöjt till 3. Upphöjt till en tredjedel. En tredjedel. Så de här blir 1. De här blir 1. Så har vi bara x är lika med 1.